Då får 80 Den nära staden eller? Ja, den vid båtarna. Mm, där. Nu är det för sent. Nu är det alldeles för sent. Fan, Robert. Ditt fel. Jag har lagt min fritid och mitt liv i dina händer och så planerar du fel. Ja, så kan det gå. Ja, det är säkert.